Då tänkte jag gå igenom lite av grunder som ni behöver för kommande labbar vad det gäller att komma igång då med hårdvara och MicroPython. Och en del saker är rätt bra att känna till. Ni hittar som sagt mycket information själva och det är förväntat av er. Men det vi kommer jobba nu med, som jag nämnde på kursintroduktionen, är ju vår PyCom-enhet. Och det är mycket som ni hittar i dokumentation och på nätet som jag kan nämna som inte är ett dugg relaterat till PyCom när vi jobbar med hårdvara. Alltså PyCom, alltså våran LowPy 4, är mikrokontrollen och det finns en uppsjö av olika mikrokontrollers. Så när ni söker efter information så behöver ni absolut inte inkludera just den hårdvaran vi använder. Det är ett litet tips till er. Och det finns otroligt mycket just guider och tutorials och sånt om ni kombinerar ordet Arduino, vilket är en betydligt mer använd plattform just för den här grundläggande delen som ni håller på med nu. När vi interagerar med några sensorer, aktuatorer och buzzers och LEDs och så vidare. Jag hoppar snabbt över MicroPython. Jag vill bara nämna det att se till att ni faktiskt använder dokumentationen. Det finns väldigt mycket färdiga bibliotek och hjälp när vi tittar på just dokumentationen. Och någonting jag inte nämnde sådär jättemycket tidigare är just våran LowPy här nu. Det är att den går nu på 3,3 volt. Och det är faktiskt så att ni, när ni kopplar in den här med eran USB-kontakt, så kan ni också plocka ut spänningen från USB-kontakten även på V-in som ligger allra längst ut till sidan här uppe. Och den spänningen är ju alltså beroende på var ni har för spänning på USB-porten. Så där kan ni mycket väl ha 5 volt, vilket bör vara spänningen från USB-porten då. Men det är en inbyggd spänningsregulator som ni får 3,3 volt på porten, 2 steg neråt då. GND står ju för ground och man kan också se det som minus. Tänk nu på att ni kan inte ladda speciellt mycket kraft från de här. Det kan vara så att ni bränner hårdvaran om ni kortsluter. Så börjar saker bli varma, så var väldigt snabba att koppla ur det. Det kan vara ett väldigt bra tips då. Vad det gäller våra input och outputs på den här, så vet jag att den här pinout specification, den hittar ni på PyComs dokumentation. Ni hittar motsvarande sådana här för oberoende vilken hårdvara ni jobbar med. Den stora skillnaden egentligen mellan, om vi till exempel tar en Raspberry Pi till exempel, som jag har här. Och om vi nu jämför då med en PyCom-enhet. Vad skillnaderna ligger, det är i stora drag så har en Raspberry Pi har ett fullt operativsystem. Vi har en Linux som kör på den här. Medan PyCom-enheten är då en microcontroller. Och vi har alltså inte ett operativsystem i den bemärkelsen, utan vi har ju våran Python-interpreter på den. Var gränsen går mellan ett operativsystem och i ett operativsystem kan väl vara något en gråskala, för det är faktiskt så att vi kan ju anse att Python är vårt operativsystem eftersom vi också har tillgång till filsystem och så vidare ombord på den här lilla rackaren. Men det här är mer en dator som sitter på ett kort och det här är alltså mer en microcontroller som är förväntad att göra en sak och man lägger en programkod på som är betydligt mer begränsad. Men det finns ju förstås en gråskala däremellan. Om vi tittar på en Raspberry Pi,
Varför jag nämner den här nu, det är ju egentligen för att det här brukar ju vara en typisk sak som man använder vid hemmaprojekt och hårdvaruutveckling också. Och de här är ju fantastiskt bra. Men jag skulle vilja säga att det här är ju mer en server i miniformat snarare än nödvändig för att koppla upp sensorer och skicka data eller att kontrollera. Då är en sån här mycket mer lämpad. En stor skillnad som om vi tar en Raspberry Pi, det är att vi har bara digitala input och outputs på våra GPIO här då, alltså general input outputs. Så alla de här pinsen som ligger här, de har alltså ingen analog och digital converter i sig. Kommer strax prata om det. Medan det har vi på den här, vilket gör att vi har betydligt större möjligheter med den här typen av hårdvara och likadant en Arduino och så vidare än vad vi har med en Raspberry Pi. Och det kan vi till exempel se på den här bilden att här har vi en väldigt många pins som vi kan använda både som outputs och inputs beroende på vad vi vill göra. Några saker som vi vill peka ut här ifrån den här, för den kan ju vara svårtolkad, men för att bryta ner den här till något lite enklare tolkning är att ja, V-in, där har ni spänningen från och en input, vad ni driver ert board med. Driver ni den med USB, vilket ni sannolikt gör när ni börjar labba här nu då, då kommer det vara USB-spänningen. Grounden är ju våran jord. Och 3,3 volt är alltså från den inbyggda spänningsomvandlaren. Och sen har vi väldigt många analoga och digitala pins här. Och om vi tittar på de här så har alla ett nummer. Och det här numret är också de numren som vi använder när vi skriver programkod. Och längst ut till sidan här så ser ni P23, P22, P21. De här är också uppmärkta på ert expansion board. Och det är de ni använder när ni ska kalla just på den här putten i er kod då. Varför den vet att det är så, det är för att ni använder just de biblioteken som är specifika för Lopine eller för PyCommon. Byter ni en hårdvara arkitektur eller sätter er och programmerar med MicroPython på någon annan typ av hårdvara, då kommer detta kunna att skilja. Det är värt att nämna då. Sen skulle jag vilja säga då att det är ju en liten dödskalle här på vissa saker. Utan att gå in för mycket på det, men undvika att använda dessa. Utan börja med P23 till P19. De går att använda både som analoga och digitala pins. Sen är det en del av de här pinnarna som också är kopplade som internt används då till exempel till LoRa och Sigfox module. Så använder ni LoRa och Sigfox, vilket kommer göra senare, då är det alltså ingen bra idé att använda just de här pinsen till exempel. Nu om ni inte använder någon external antenna så behöver ni inte tänka så mycket just på P12 då, men ha koll på det här och försök då i första hand använda någonting som inte används till någonting annat då. Men ett safe choice är att börja med P23 till P19 här till exempel då. Och det som, om vi tittar på analog pin, nu är det väldigt många analoga pins på den här. Men de har då en inbyggd analog digital converter, vilket gör att ni kan ta en analog signal, alltså en spänning och mäta den. När vi jobbar med digitala signaler så är det alltså antingen 3,3 volt eller 0 volt. Det är alltså en digital signal, etta, nolla. Medan en analog signal, då är det ju en range mellan 0 till 3,3. Eller 0 till 1,1, beroende på vilken attenuation level man sätter. Det jag också kan nämna är att vi har ett gäng PWM pins. Och detta står då för Pulse Width Modulation. Och där kan vi se att det är väldigt många av dessa som har den funktionen inbyggd i sig, men inte alla. Och detta är då alltså en pulsbreddsmodulering. Och det används när vi ska se om jag kan rita upp detta.
Det här används till exempel när ni dimmar en LED. Och enkelt sagt så är en pulsbreddsmodellering att om vi har spänningen på y-axeln, jag ritar en liten graf här, och vi har våran spänning här, volt här, och sen så har vi tiden på x-axeln. Då kan vi se att om vi har en signal som går här, om jag lägger en, vi säger att den är 3,3 volt, då har vi alltså en stadig 3,3 volts signal. Och om jag vill få en LED att lysa, då är det så att en diod har ju ett fast spänningsfall. Så att om vi bara sänker spänningen, då kommer den här dioden att sluta lysa. Det är ungefär kort sagt så. Det är själva definitionen av en diod då. Och att vi också dessutom bara kan skicka strömmen åt ett håll då. Det vi gör med en pulsbreddsmodellering, det är att vi stänger av den här signalen många gånger. Och i det fallet så kommer faktiskt den totala energin över tid här då att bli lägre, och vi kan alltså få LED-lampan att gå ner i lysintensitet då genom att pulsbreddsmodellera. Och enkelt sagt så kan man säga då att om vi har en cykel här, så är detta faktiskt 50% som jag har ritat upp här, om vi nu kallar detta en cykel då. Och beroende på hur ni ställer pulsbreddsmodelleringen, så ser signalen ut ifrån eran PWM-pin på följande sätt ut då. Den alltså hoppar väldigt snabbt som en fyrkant mellan de här två olika. Det här skulle jag rekommendera att ni testar med ett oscilloskop. Så sätt eran LoPi, gå in i labbet, koppla in den till ett oscilloskop, och sen testar ni det fram med en pulsbreddsmodellering med olika, så kommer ni få se precis den här signalen. Och jag kan också tipsa om att det ligger en motsvarande video som jag gör nu från förra året, där jag satt och spelade in den här pulsbreddsmodelleringen live, och jag kommer lägga ut en länk till det också. Ja, vi fortsätter. En del andra grejer som är lite bra att hålla koll på, det är: vad är då en pull-up och pull-down resistor? Detta är någonting som ni ser att vi kommer behöva använda vid många olika tillfällen. Kort sagt så handlar det om att vi behöver ju veta våran state för signalen. Att om mikrokontrollen tittar på en pin på en port och vi mäter av värdet, då vill vi ju veta om det är 0 eller 1, om det är en digital signal, och om det är en analog signal så har vi en range däremellan. Mellan 0 till referensspänningen 3,3 volt till exempel. Och det vi vill undvika är alltså en flytande signal. Alltså när inte en krets är inkopplad till någonting annat, den måste alltid ha en referens, då är det, om man säger så, ingen idé att mäta spänning överhuvudtaget, för att vi har ingen referens satt till den då. Och då använder man en pull-up eller pull-down resistor för att se till att den här kretsen egentligen har en referens. Och en pull-up resistor eller en pull-down resistor, det är en resistor med en väldigt hög resistans. Tanken är att det inte ska gå någon ström, väldigt lite ström igenom den här kretsen. Så vi har oftast väldigt höga resistanser. Och det som kommer hända då när vi har den här resistorn inkopplad till kretsen, det är ju att vi kommer få den här punkten kopplad till en potential
vilket då skulle kunna vara en ground eller en högre spänning. Och på detta sättet då så vet vi var vi har för potential i denna punkten. Då har vi själva konceptet med en pull-up eller pull-down resistor utlagt för oss. Så enkelt sagt kan man säga att ja, vi vet att vi vill ha den här på antingen ground eller på 3,3 volt som referens. Då är det då man använder en pull-up eller pull-down resistor. Och ni kommer se den när ni tittar i olika guider att det står att man ska sätta en pull-up resistor eller en pull-down resistor i vissa kretsscheman. Och då kan det mycket väl vara så att det står en speciell resistans i ett schema eller diagram. Det är oftast inte så intressant. Det intressanta är att det ska vara en stor resistans. För vi vill inte att det ska smita ström i onödan via den här kretsen, utan därför sätter man en väldigt stor resistans. Men inte för stor förstås, men den kan vara bra stor skulle man kunna säga. Lite snabbt nu om själva sensorbiten. Och jag visade ju en liten bild på kursintroduktionen, den vi ser framför oss här. Det är att vi har väldigt mycket sensorer. Det finns en uppsjö av dem och det har även tipsats om färdiga sensorpaket. Det brukar gå att köpa ett sensorpaket med 20-25 stycken sensorer för oftast några hundralappar och ibland ännu billigare om ni surfar in på kinesiska sajter. Alla dessa sensorer behöver ni ta reda på hur de fungerar. Ni behöver alltså leta upp ett datablad för de här sensorerna. Och en del sensorer är digital kommunikation med och en del är en ren analog sensor. Jag tänkte lite snabbt förklara då vad vi har för olika sätt att kommunicera med våra sensorer. Och vi har då förstås, precis det vi pratade om, en analog signal. Och en analog signal är att vi helt enkelt, eller vi, mikrokontrollen mäter alltså spänningen på en port. Den här spänningen då kan representera något värde som sensorn lämnar till oss. Om vi tar en termistor till exempel, så fungerar en termistor så att det är en minskande och ökande resistans med temperaturen. Beroende på vilket spänningsfall vi har över den här resistorn och vi vet vilken spänning vi har i bägge ändar, så kommer vi alltså kunna räkna ut med att mäta spänningen på rätt ställe vilken temperatur vi har. Men det vi egentligen mäter är ju en spänning, en potential helt enkelt. Detta mäts då i mikrokontrollen med en analog till digital converter. Och som jag nämnde innan så är inte alla puttarna utrustade med en sådan, utan det gäller då att ni använder rätt putt då. Det är vad när vi mäter analoga signaler. Och det finns väldigt mycket analoga signaler som vi har sensorer. Det kan finnas sensorer som ger en signal mellan 0 till 10 volt eller mellan 0 till 3 volt. Alternativt så kan det finnas sensorer som också helt enkelt har ett varierande motstånd beroende på vad den ska mäta. Det kommer krävas att ni sätter er och tittar på hur sensorn ska kopplas och hur ni ska räkna ut det ni vill. Ni kommer behöva titta på detta och göra en beräkning. Och den här beräkningen lägger ni då i en microcontroller på enklaste möjligaste sätt då. Vi har också en del andra sätt att kommunicera med sensorer. Och då pratar vi om digitala bussar. Alltså vi har en kommunikation som inte sker med en varierande spänningssignal, utan där vi faktiskt skickar ettor och nollor. Och detta görs ju då genom att sätta en port till 1 eller 0. Och det vi pratar om 1 och 0 i det här fallet då, det är ju en pin high, pin low. Vilket innebär att vi helt enkelt lägger en hög potential eller en låg potential på den här porten. Och det enklaste är ju, om vi nu ska förklara vad en digital signal är ju att om vi har en sluten eller bruten krets, ni har en någon typ av krets som är kopplad till om jag har en spänningskälla här, jag har 3,3 volt här och ni har er MCU här
microcontroller. Och i detta fallet så sluter ni och bryter ni någon typ av kretsar. Det skulle ju kunna vara en dörrsensor eller någonting sånt då. I den här punkten så mäter ni helt enkelt om ni har en hög eller låg potential. Då har ni ju en helt binär signal som ni kan mäta. Men om vi ska skicka ett temperaturvärde, då skulle man kunna tänka sig att man skickar en nolla, man skickar en etta, man skickar nolla, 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 etta och så vidare. Och gör man det i en viss ordning så skulle vi kunna sätta ihop de här nollorna och ettorna till ett värde. Och då har vi helt plötsligt börjat skapa oss en kommunikation mellan den här sensorn där vi försöker tolka det på något sätt. Och hur vi ska tolka det på något sätt, ja, det finns en hel del olika standarder och olika sätt då, digitala bussar som detta kan göras med då. Och då har vi några exempel här, och jag har tagit upp några exempel bara för att det här som ni kommer konfronteras med. Och om vi tar ett SPI eller I2C eller OneWire, Modbus och så vidare, så är alla det här olika bussar, men det gemensamma med dessa är att vi kommunicerar alltså med höga och låga signaler och skickar dessa på en rad efter varandra. Och då behöver vi både microcontrollern, sensorn eller två stycken microcontrollers eller en minnesbuss och en processor veta hur, på vilket sätt ska vi kommunicera. Och det är därav då vi har ett gäng olika protokoll. Om jag börjar med vanlig serial communication. Och om vi tittar på just det här, nu ser jag att det har försvunnit lite text här. Jag ska se. Jag gör så där. Och sen så blir den lite knölig istället. Om vi tittar på ett vanligt serieport, då kallar man dessa för asynkron kommunikation. Och det betyder ju att om jag nu skickar en signal och den är hög och den är låg och den är låg och den är hög, och vi, i det här exemplet som vi ser framför oss här nu, så skickar vi en nolla, vi skickar en etta, vi skickar en etta, vi skickar en nolla, vi skickar en etta, nolla, nolla, etta och så vidare. Och när vi pratar om asynkron och synkron kommunikation, då en asynkron kommunikation, det är i korthet att om vi skulle kunna, då är det alltså inte beroende av tid. En asynkron kommunikation skulle kunna vara att jag skriver ett brev eller ett e-post till er. Och det här e-postet kan ju läsas av er och ni kan svara oavsett i exakt när ni tar emot det. Ni kan alltså ta emot det imorgon eller ikväll eller när som helst och ni kan svara på det här mejlet. Det är alltså en asynkron kommunikation då. En synkron kommunikation, det skulle kunna vara ett samtal som du har med en annan människa. Att det, den sker där och då och man flyttar information i det, med tiden som en faktor då. Och en serial communication i detta fallet då, den är alltså asynchronous, som vi börjar på detta då. Vi skickar helt enkelt en hög, en låg, en hög, en låg signal rakt upp och ner mellan två stycken pins. Då behöver man i förhand bestämma på bägge sidorna, både på sensorn och på microcontrollern, hur ofta ska detta ske. Det går inte att skicka alldeles för snabbt eller alldeles för sakta, utan man behöver ju vara med på bägge ändar. Alltså, hur snabbt ska det här ske? Så vi måste agree on the transmission speed in advance. Det kräver också att man har en startbit och en stoppbit, så att varje byte faktiskt startar och stoppar med någonting, så att man vet att varje byte har kommit fram. Och det här skapar ett overhead, för att det går åt lite extra, om man säger så, i varje ände då. Det här är en ren asynchronous serial communication, och detta har ni säkert varit i kontakt med om ni har hållit på med någon typ av hårdvaruutveckling eller Arduino innan då, att ni behöver sätta en transmission speed, alltså bits per second till exempel, när ni tittar på er serial output ifrån er Arduino och så vidare. Det är, ni kommer inte, av de sensorer och sånt vi har i labbet här under kursens gång, så kommer ni inte egentligen jobba med det alls då. Någonting som ni kommer komma i kontakt med är antingen SPI eller I2C. Och
Då använder man precis samma tankesätt, att vi skickar höga och vi skickar låga signaler. Men vi har också en synkronisering, vi har en klocksignal. Så som i exemplet innan så satte man ju den här baud-raten, bits per second, satte man då innan man kommunicerade mellan de här två olika enheterna. Medan i detta fallet så har vi en klocksignal som hela tiden synkroniserar. Och den här klocksignalen tickar ju på då. Och då blir det signalen för när datapunkterna tar slut och börjar då när det är höga, låga signaler. Och en sak som är viktig egentligen när vi tittar just på det här är att ni kommer se det på många av olika. Så SPI och E2C, det fungerar på motsvarande sätt mot varandra. Jag ska snabbt visa hur det kan se ut. Och jag har lite olika sensorer här framför mig. Och tittar vi på de här sensorerna så kan vi se här att i detta fallet så har jag en. Vi ska se, det syns bättre på den här. Här har vi en liten sensor som heter Max 3105. Och det här är faktiskt en partikelsensor, en liten rolig sak som mäter partiklar i luften som man kan använda som en så kallad dammsensor. Och på den här så finns det flera stycken olika puttar. Det kan vara lite svårt att se, inser jag nu på bilden här då, men det finns flera stycken olika pins på den här. Hur vet jag nu hur jag ska kommunicera med den här sensorn? Hur ska jag koppla in den här till min microcontroller? Ja, svaret är att ni behöver läsa dokumentationen. Och när ni läser dokumentationen så kommer ni snabbt inse precis vilket typ av protokoll den här kommunicerar med. Och ni kan ju få en ganska bra hint bara av att läsa portnamnen på den. För just i det här fallet så har vi en port som heter GND och det är ju för ground. Där kopplar ni in ert minus och sen 5 volt. Och då kan man ju tycka att det verkar bli ett problem då med 5 volt just på den här sensorn om ni jobbar med 3,3 volt. Ibland är det inga problem, även när det står 5 volt så i många fall så kan det faktiskt fungera med 3,3 volt. Men om det är så att ni behöver kommunicera med 5 volt, då behöver ni ta hänsyn till det. Och i detta fallet så kan det vara så att ni matar er enhet med 5 volt. Ni kan mata er sensor med 5 volt. Och sen kan ni göra en spänningsdelning med lite resistorer för att faktiskt få rätt spänning till era microcontroller. Det är också en SDA och en SCL på den här. Och då kan vi förstå direkt här nu då att ja, men då har vi nog en Integrated Circuit E2C-protokoll på den här. Och det här är alltså en buss, så vi kan sätta upp till 1000 stycken sådana här, 1008 stycken sådana här i parallellt med varandra. Och vi kommer kunna läsa av alla dessa. I ert fall så kommer ni säkert jobba med en eller kanske två eller kanske tre stycken motsvarande sensorer. Men då är det en linje, SDA, som är själva datalinjen i det här fallet då. Och en som är klocksignalen. Tittar vi på SPI så har vi motsvarande där också. Att vi har en klocksignal som är den som synkroniserar tiden då. Och den är oftast då CLK eller SCK. Återigen då, det är viktigt att läsa dokumentationen här för att det kan faktiskt stå lite olika på olika typer av sensorer. Så det går aldrig att ha en alldeles för generell beskrivning som gäller allt, utan det återigen, titta på dokumentationen. Någonting jag kan nämna här som ni kommer säkert råka ut för, det är någonting som heter CS. Det är en chip select. Och när ni använder ett SPI, ett Serial Peripheral Interface, då är det så att om ni har flera stycken sådana här inkopplade på samma buss då, eller på parallellt med varandra, då använder man CS, alltså chip select, som signal till den respektive
peripheral, alltså sensorn, att nu vill jag prata med dig. Det betyder att ni kopplar en styck sladd till varje sensor om ni använder ett serial peripheral interface för chip select. Och ni i koden behöver sätta den här antingen till ground, det brukar vara vanligt, men ni behöver alltså berätta att nu vill jag prata med dig, och då är det den signalen som jag använder för det. Det var väldigt kort om de här, för att utan att gå in alldeles för mycket på djupet hur de här fungerar, så vill jag bara säga det att läs databladet. Och den här kursen handlar ju egentligen inte så mycket om hur protokollen fungerar i detalj, utan ni behöver tillräckligt mycket kunskap för att veta hur ni ska koppla ihop det. Och det är det jag försöker fokusera på här. Om vi tittar till exempel på CCS-811-sensorn, jag har använt den flera gånger, den är ganska rolig, och jag tror vi har ett gäng sådana liggande i labbet, och har vi inte det så köp gärna en sån här själv. Den här mäter, den kostar en 100-lapp eller två, och den här mäter alltså volatile organic compounds, alltså, och man kan få utifrån den här också få ut en ekvivalent CO2-halt, så den här kan man hitta i apparater som också ger ut en CO2-halt. Används ofta för någon typ av sån här indoor air quality monitoring. Och tittar man vad de kallar den här sensorn, så kallar de den här för en air quality sensor. Tittar vi på just hur denna sensorns datablad ser ut. Och då återigen då att det kan vara samma sensor, CCS-811, som sitter på olika typer av PCB-er, alltså printed circuit board. Så att beroende på vilken tillverkare som säljer den här sensorn, så kan det vara att själva sensordelen är samma, men att den är faktiskt kopplad på olika sätt på olika kort. Så det är viktigt återigen att ni faktiskt går till manualen. Tittar vi på den här, så har den ett helt gäng pins på sig. Och i detta fallet då, så kan vi se här att om vi tittar på pin nummer 9 och 10 då. Då kan vi ju enkelt läsa ut här att SDA pin is used for I2C data should be pulled up with VDD to with a resistor. Och både SDA och SCL här ska vi alltså ha en pull-up resistor till våran spänning. Det är ju ganska viktigt. Och vi har en wake pin till exempel. Vi har en int. Den kan man, behöver inte koppla in den om man inte vill. Men skulle man vilja koppla in den här, då kan man till exempel få ut ytterligare en signal som indikerar om mätningen är klar eller inte. Vi har en supply voltage till exempel då, och som vi också behöver använda, och så där, exposed pad connect to ground då, till exempel. Och när det står NC då är det ju oftast en pin som inte används alls då. Så det var väldigt kort sagt om vad ni kan behöva läsa ut av ett datablad. Så börja egentligen med att försöka hitta någon typ av guide, men sluta inte där, utan plocka upp databladet, titta på vad ni faktiskt har framför er när ni börjar jobba med en sensor. Och bli inte avskräckta av att ni inte kan förstå alla bitar. Det är nämligen så att det är en del saker som man kan ställa in på många av de här sensorerna. Till exempel så kan man välja två olika typer av adresser genom att, ja, i detta fallet så behöver man faktiskt lägga en liten lödning eller löda bort. Alternativt så kan det vara att man sätter en pin till hög eller låg med en liten jumper eller någonting sånt på sensorn för att få den för att ändra karaktär. Någonting annat som är väldigt, väldigt vanligt när vi pratar om sensorer, det är ett så kallat one-wire-protokoll. Det här är ett protokoll som utvecklades av Dallas Semiconductor, och vilket också gör att det här är en sensor som också kallas Dallas-sensor i vanligt tal då. Tittar vi på de här olika då, så
en SPI, alltså Serial Peripheral Interface, och E2C, de har högre dataöverföringshastighet men över kortare avstånd. Medan OneWire har, där kan man alltså skicka över långa avstånd. Och för att göra ett exempel av detta som jag själv gjorde, det är att jag till exempel använde min gamla, i mitt förra hus så hade jag en gammal telefonsladd som låg från inkommande elstation till huset. Och den här telefonsladden är ju en liten sladd som har 0,25 kvadratmillimeter i storlek. Inte långt ifrån de här kopplingssladdarna ni använder i labbet. Vi pratar om ganska små sladdar. Den här låg ringlande runt i kanaliseringssystemet i det här huset och cirka 50-60 meter runt om i väggarna. Jag kunde trots det faktiskt koppla in en Raspberry Pi i ena ändan av den här 50 meters slingan och läsa av min elmätares blinkningar över OneWire-protokollet. Så det är en otroligt lång range på OneWire. Vi pratar 50-60 meter mellan det här. Och det går att koppla in väldigt många sensorer på samma buss. Och när jag säger buss då, så är det ju att jag kopplar sensorerna egentligen parallellt mellan varandra. En sak som är intressant just med OneWire är att man kan tycka att det är en förvirrande namn då, men varför det heter OneWire är för att själva data går över en kanal, så både data och spänning delar samma sladd då. Så OneWire använder då två sladdar, vilket är den här förvirrande grejen då, men vi behöver alltid ha en sluten krets, vi behöver alltid ha en ground med då. Så OneWire-protokollet kräver alltså två sladdar endast. Nu kommer ni i många fall köra även med tre, jag kommer att gå igenom det strax. Men om vi tar SPI och E2C så behöver ni många fler sladdar för detta. Kanske upp till fem stycken sladdar till en sensor om ni också ska använda ChipSelect. Så OneWire är effektivt på det sättet att det behövs få sladdar. Men det har betydligt lägre dataöverföringshastighet. Någonting jag nämner också med OneWire är att det är förhållandevis billiga sensorer, och det finns framförallt en sensor som heter DS18B20, och denna har ni faktiskt en av era labbar på. Och den kan antingen se ut på detta sättet att den sitter på en färdig liten PCB, eller så har ni helt enkelt bara den här själva sensorn som är allra längst ut. Ren om man säger så. För- och nackdelar med detta är det ju att på PCB:n så ligger det faktiskt en liten pull-up resistor. Så då behöver ni inte ta hand om det. Då ligger den printad på PCB:t. Medan om ni har den här sensorn ren då behöver ni också ha en pull-up resistor. Varje sån här OneWire device har ett unikt nummer, en adress som ligger med från fabrik. När vi kopplar våra Dallas-sensorer över OneWire-protokollet, då är det det finns två sätt att göra det då. Då är det antingen en parasitic eller conventional. Och det ni kommer se i stort sett alla kom-igång-guider, och vilket jag också rekommenderar att ni börjar med då, det är en conventional method. Och då använder man inte två sladdar, utan då använder man totalt tre stycken sladdar. Tittar vi på sensorn här, det här är bara olika. Den här vänstra bilden är den som ni kommer känna igen. Det är så den ser ut som vi har i vårt labb. Då har vi ground, och sen har vi data, och sen har vi VDD här då, spänningen. Och hur kopplar vi den här? Jo, vi kopplar ju ground to ground förstås då. Och sen har vi våran datalinje. Den här kopplar ni ju in på den putten där ni faktiskt ska läsa av signalen då. Och den går ju alltså in på en digital input output, en GPIO på eran PYCOM-enhet. Här emellan så har vi våran pull-up resistor.
Och den kopplar ni till spänning. Och återigen, ni spänningssätter också eran sensor på det här sättet via den då. Varför vi har en pull-up resistor här emellan, det är just av den anledning jag nämnde innan. Det är att annars så kommer den här spänningen att flyta. Ni kommer inte få ut någon vettig signal överhuvudtaget. Den här brukar skrivas på 4,7 ohm. Det fungerar säkert med lite mer eller lite mindre, men det ska vara en relativt hög resistans. För tanken här är att vi ska inte ha några större strömmar som går den här vägen. Utan resistorns jobb här nu, det är att ha en fast referens för potentialen. Det går också att koppla den i parasitic mode. Och enkelt sagt är det då att då kopplar man in den här sensorn mellan ground. Då sätter man ground till VDD. Och sen använder man bara datalinjen i det fallet. Och i och med att datalinjen har en connection till voltage, så kommer den alltså kunna få kommer den alltså kunna bli spänningssatt via datalinjen också. Och då kan ni köra den på två sladdar, därav namnet One Wire. Problemet med detta är att ni har många sensorer som kommunicerar samtidigt, så kan det vara att den här att det helt enkelt tar lite för mycket kraft då, lite för mycket energi, och att spänningsfallet då kan bli lite för högt. Men varje liten sån här sensor innehåller en liten kapacitans som faktiskt kan tanka av lite energi ifrån datalinjen, vilket gör att det här faktiskt fungerar ändå då. Ska nämna lite snabbt om analog digital converter. Och när vi läser till exempel en analog temperatursensor, då var det som jag nämnde att vi faktiskt läser av spänningen. Och hur vi läser av spänningen? Ja, det är ju så att den här analoga signalen, den här spänningen, den behöver mätas. Och hur vi mäter den här spänningen, det gör vi med en ADC, alltså en analog digital converter, vilket är en liten krets med ett gäng opiumvandlare som sitter inne i er enhet. Vi behöver inte gå in på exakt hur den fungerar just nu, det kommer ni lära er mer om vid senare tillfälle. Men det som är viktigt att veta nu, det är att det ni gör är att ni omvandlar en analog signal till en digital signal. Och vad är takeawayen från det nu då? Jo, det är ju att ni har ju alltså en upplösning på det ni läser, beroende på hur många bits ni läser av den här signalen med. Om vi tar 8 bits, då har vi en kombination av två, då har vi alltså 256 kombinationer. Och den här ADC:n som ni har på den här, den har ett maximal range på 12 bits. Så det är alltså den möjliga antal möjliga kombinationer som ni kan få ut då. Det betyder att ni kan alltså läsa av 4096 steg och inte mer, för att den analoga digitala konverten ombord på ESP32 har helt enkelt inte en högre noggrannhet. Och varför jag nämner detta, det är att om ni ska mäta en spänning, så tro inte att den spänningen som ni mäter är något, på något sätt är ett exakt representation av den riktiga spänningen, utan det är ett omvandlat värde som den mäter, som den i sin tur har gjort om till en digital signal. Det är någonting annat också viktigt att nämna i detta fallet, det är att ni har en möjlighet att sätta någonting som kallas attuation level. Och detta är någonting ni initierar när ni laddar när ni skapar ert ADC-objekt. Och det gör ni från, jag tog en codesnippet härifrån, documentation. Men när ni skapar eran codesnippet, och det är då ett machine library som används. Och ni skapar ett ADC-objekt i detta fallet. Och ni har möjligheten då att sätta en attuation level. Och återigen, läs manualen.
men default är 0 till 1,1 volt. Det betyder att om ni initierar ett ADC-objekt på er PyCom-enhet så mäter denna mellan 0 till 1,1. Om ni nu sätter 2 volt på den här putten, då kommer ni alltså inte kunna mäta rangen mellan 1,1 till 2. Den kommer alltså ligga på max hela tiden. Och det värdet ni får ut ifrån den här, det är ju alltså beroende av antal bits ni har initierat den här med. Ni sätter den på 12 bitar så kommer ju alltså en 1,1 volts signal om vi kör med en activation level som default att motsvara värdet 4096. Då behöver ju ni i koden omvandla detta till vad ni har för spänning och vad ni vill göra med den här spänningen. För spänningen är ju inte det som ni vill skicka ut från sensorn, utan sannolikt så vill ni skicka ut vad sensorns spänningsvärde representerar. Och detta kommer ni behöva jobba lite med just när ni håller på med analoga sensorer. Det kan också vara så att ni behöver bygga in någon typ av kalibreringsalgoritm som gör att ja, ni testar detta och ni skulle kunna kalibrera den här sensorn mot någonting som ni faktiskt vet fungerar på ett bra sätt. Det var kort sagt om de här olika biblioteken och de här olika sätten att kommunicera. Läs dokumentationen. Ni behöver inte gå in och läsa. Ni behöver alltså inte gå in och jobba med protokollen på hårdvarunivå. Så det ni behöver däremot göra, det är att veta vad det är för typ av protokoll och hur ni ska kommunicera med sensorn. Ni behöver läsa dokumentationen för sensorn. Ni behöver förstås ha en uppfattning om hur ni ska koppla ihop den här. Men sen finns det många färdiga bibliotek i MicroPythons library och i PyComs library och även bibliotek som är byggda av andra personer som ni kan hitta just för E2C, OneWire och även det inbyggda då ADC, Analog Digital Converter. Så jag lämnar er där med den biten att läs dokumentationen. Och den här typen av sensorer, det hittar ni väldigt mycket om ni både jag skulle rekommendera att ni faktiskt går och handlar lite sensorer. Det är ganska roligt att börja upptäcka. Vi har ju ett begränsat sätt i våra labb och det är förhållandevis billigt att köpa fler sensorer. Så jag skulle vilja påstå att det är bra om ni köper några sensorsätt att komma igång. I och med att vi inte har någon obligatorisk kurslitteratur i den här kursen så kan ni ju räkna med att det här är en del av kursens kurslitteratur. Köp lite sensorer. Någonting som jag vill trycka på återigen, det är när ni jobbar med er PyCom-enhet, se till att vara lite försiktiga. Det blir ganska mycket pengar om vi ska byta ut alldeles för många av dessa. Se till att koppla in och ur USB-sladden lite snällt. Någonting som brukar kunna hända det är att den här lödningen eller att den här kontakten faktiskt släpper efter ett tag med lite för många bryska in- och urkopplingar. Det var en kort genomgång av lite hur ni kommer igång just med hårdvaran och olika kommunikation. Tack för det.